Jag ska ta och sminka mig lite snabbt. Bara någonting enkelt idag. För jag ska på synundersökning senare. Så idag måste jag ha mina glasögon. Och jag tycker inte om att bära glasögon när jag har smink. För att det liksom bara så här kladdas runt. Men jag orkar liksom inte alltså ta på mig linser. Behöva plocka ut dem när jag kommer till synsam liksom. Och sen sätta i. Då är det lättare att bara ha glasögon. Jag har även ett litet möte nu på morgonen. Jag får ju hjälp av en redovisningsbyrå. Heter det det? Med alltså liksom hela min deklaration och bokslut och allt sånt där. Så vi ska bara ha ett litet möte och gå igenom allting. Och det är så himla skönt att det liksom är klart nu för... Alltså fy fan. Alltså jag går runt och tänker på det typ hela tiden. Alltså det är så jobbigt för jag har ju liksom ett eget företag. Alltså det är så ja, alltså det är så mycket. Det är så mycket. Och så här, om man liksom inte har någon aning om hur sådana saker funkar så är det ju typ omöjligt att lyckas med det. Även fast man inte menar att göra något fel så kan man ju ändå göra något fel. Och skattebrott är ganska allvarligt. Alltså jag har bara varit väldigt orolig. Det här är första gången jag gör det här. Nästa år kommer det nog inte vara lika jobbigt liksom. För då är jag lite mer... Då vet jag lite mer. För just nu vet jag i princip ingenting. Det är ju så mycket lättare när man liksom bara har en anställning någonstans. För då läser man bara igenom deklarationen. Ofta stämmer det och sen så bara man liksom skickar in det. Man behöver liksom inte räkna på någonting, skicka in någonting. Och oftast så liksom får man bara mycket pengar tillbaka. Jag har alltid fått pengar tillbaka så jag har aldrig behövt betala in någonting. Och jag har alltid fått tillbaka ganska mycket pengar. Men nu så är liksom chansen mycket större att jag kommer att behöva betala tillbaka. Man betalar in en viss summa varje månad till Skatteverket. Och det är alltid samma. För att man typ så här får gissa i förväg vad man tjänar. Och det är lite svårt att göra. Särskilt när man gör något sånt som jag gör. För att jag kan inte så här direkt. Alltså det är väldigt... Från och till hur mycket jag tjänar varje månad. Så det är ju liksom svårt att räkna ut. Det är ju lättare om man så här kan räkna på. Men jag säljer typ så här mycket varje månad. Och för det får jag så här. De har exakta priser. Vilket jag liksom inte har. Alltså jag har ju vetat om det hela tiden. Så jag har ju liksom. Varje månad har jag lagt undan väldigt mycket. Pengar av det jag har tjänat. Mer än vad jag. Kanske egentligen hade behövt göra. Bara för att jag. Jag vet ju om detta i förväg och jag vill inte att det ska komma som en chock från ingenstans och så har jag inte råd att betala det liksom. Så, oj. Så jag är ju liksom förberedd. Men det är ändå ett litet orosmoment. Var mitt halsband? Där. Ja, det är ganska likt. Jag förstår inte riktigt vad det var för någonting. Jag ska bara snabbt iväg och hämta ut ett paket till Sebbe. Alltså de stänger så jävla tidigt på det här stället. Så han hinner liksom inte hämta ut det. Efter han har slutat jobba. Alltså jag älskar dessa skorna. De är så jävla snygga. Jag bytte jacka denna gången. För den andra var typ så kort. Så det såg konstigt ut. Med tröjan jag hade på mig.
För att det är typ en magtröja. Och jag bytte skor. För att jag fick skoskav av de andra. Det är därför jag inte har använt dem på typ så här 5 år. För att jag får alltid skoskav. Men jag ska ta mig ut till Värla nu. Och sen så ska jag även möta upp mina föräldrar efter det. För att de kommer med bilen idag. Så taggad på det. Här har vi den nya bilen. Har ni fått ett stenskott till? Ja. Sen är det någon smär, men de kommer skita i. De är så smär. Det är någonting till här. Där. Det är lagat. Där är ett stort. Nej, men det är lagat. Jaha, ja. Det är så inte lagat. Nej, men det är lagat på Varek eller på Bilia. Ja. Så de ska vi inte lämna till. Men där är väl någon sån, jag hittar dem. Ja. Det är ett spelglas och dem. Ja. Nystädad och pappa också. Oj, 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 fint. Så, nu har vi äntligen bil igen. Så skönt. Jag behövde öppna här ute för nu när jag kom hem så var det typ 200 grader i lägenheten. För jag glömde att öppna balkongen innan jag gick. Min synundersökning gick inte bra. Det var så här... Alltså det var inte av en optiker utan det var en sån här AI-undersökning. Och den kunde inte alls läsa av min ögon. Så det gick liksom inte att genomföra undersökningen. Så jag fick bokat en ny tid nästa vecka. Så jag ska dit då igen. Och då få en undersökning gjord av en optiker. För sa hon att det var typ 1 av 10 kunder som den liksom inte kan... läsa av. Men jag fick kolla på bågar och välja ut mina nya bågar. För jag har så här abonnemang. Och då varje år får man lov att byta ut en av bågarna. Alltså jag var lite så osäker för att jag har ju tappat bort ett par. Och så ja, var det lite kludd med det förra gången och sånt här. Men nu kan jag göra så att jag lämnar in det paret som är borta. Och så får jag ett nytt par. Och jag vill ha solglasögon fast utan styrka. För nu har jag ju dessa glasögonen. Jag har solglasögonen med styrka. Och så skulle jag vilja ha ett par solglasögon utan styrka. Som jag kan ha när jag har linser. För jag har ju typ alltid linser. Är du busig? Jag tänker inte ge er godis. Nej, vi ska inte äta godis nu. Det ska vi inte. Jag sa det till Sebba att jag vet inte om det är så här pollen eller medicinerna eller någon jävla kombination av båda. Men jag är så jävla trött. Jag hade kunnat somna här nu. Men vi diskuterar lite. Vi ska kanske köra till Maxi. Vi ska köra till Maxi. Nu har vi bil så nu kan vi köra såna här spontanare till Ica Maxi. Sebbe ska bara duscha lite snabbt innan vi åker. Jag blir inte så svettig. Alltså jag tror att alla svettkörtlar på min kropp sitter liksom i mina handflator. Så även fast jag har tränat och det liksom har varit jobbigt och så är jag liksom inte så svettig på resten av kroppen. Utan jag svettas typ allting i mina händer. Ja, de är alltid jättesvettiga. För alla trevnad i affären så behöver Sebbe duscha innan för att han är så jävla svettig och luktar så jävla äckligt. En av mina största fobier, alltså det är svett och svettdoft. Alltså
Jag får rysningar bara att tänka på dig. Alltså jag hatar svett med passion. Jag har lite så fobi mot gymmet just för att folk luktar så jävla mycket svettar. Jag bara, alltså snälla, ta på er det innan ni går dit. Och vi ska inte snacka om personer som inte tvättar av maskinerna efter sig. Alltså det är det vidaste någonsin. Ja, jag blir så jävla arg. För då måste jag tvätta av den innan jag använder den. För annars kan inte jag ta på sakerna liksom. Jag har lite så här basilskräck, om man säger så. Jag har haft ont, alltså här i min nacke typ och ner i axeln i några dagar. Och så idag var det bättre och jag har inte haft ont på hela dagen. Men så kommer Sebbe hem och så kramar han mig och han kramar mig på något konstigt sätt. Han kommer åt det här stället där jag har haft ont. Så nu har jag ont igen. Så jävla tråkigt. Det är så här precis på ett visst ställe. Där. Kolla så fin solen är. Det är nu man skulle ha bott i det huset där. Fast alltså det där är så jävla högt och upp. Jag kollar på en lägenhet som låg ute på Hemnet. Det var liksom lägenheten som var alltså allra högst upp i det där huset. Och alltså jag fick svindel bara av att titta på bilderna. Jag hade aldrig någonsin vågat gå ut på balkongen. Och jag hade typ inte vågat gå nära något fönster. Vi bor ju högst upp här. Men det är nog inte så högt. Det var lite läskigt i början. Men nu tycker jag inte det är särskilt högt längre. Men alltså det där. Jag tror det var 16 våningar. Så det är jävligt högt. Sebbe sa att vi inte hade touch i den andra. Men jag tror att vi hade det. Har vi glömt bort det. Men i så fall nice, vi har en touchskärm om vi inte hade det i förra. Men jag tror vi hade det i förra. Säpos ledningsgrupp. Koppla in på den. De här så roliga ut, men jag vet inte riktigt vad är det för. Ficka de gallo. Ficka de gallo. Det ser ju bra ut. Ja. Lime, chili, tomat. Jag vill ha en sån här. Vad sån här? Sån ska jag ha. Vi köpte två nyheter. De här. Pico di Gallo. Pico di Gallo. Di Gallo. Gallo. Gallo kanske. Om det är spanska. Och potato pops. Vilket ska vi testa först? Potato pops. Potato pops. De var billiga också. 15 spänn. Ja, det var extra pris. Ja, det var extra pris. Ja. Jo, tack. Jo. Oh my fucking god, vad gott. Ja. De är väldigt bra. Fast alltså, men de är inte friterade, så det är inte det goda krisp. Nej, det var ingen bra. De var skitbra, tycker jag. Nej. Då har jag den i alla fall. Ja. Då hoppas jag att den här är goda. Oh. Det är gott. Mm. Skål. Nej, smakar inte så mycket. Nej. Lite besviken, så hoppar jag runt lite. Vi går sönder alla chipsen. Jag ska hoppa runt lite. Men de smakar inte så mycket. Nej. Det var gott. Men, ja. Men lite ost på så blir de nog jävligt goda. Ja. Du har kommenterat om vi vill se mer tuffa som vi testar. Nu är det dags för det jag väntar på hela veckan. Snacks! Jag fick en sån här riktig craving häromdagen på tortilla chips med smält ost på. Jag tänkte jag ska göra det med de här. De smakade inte så jättemycket, men de var liksom fortfarande goda. Så tillagar jag det i mikron.
Min favoritserie just nu är ju Shameless. Alltså egentligen är den ju typ inte bra. Men, alltså det händer så jävla mycket saker hela tiden. Och det är inte så här, man behöver inte vara jätteinvesterad i det. Man kan liksom göra annat samtidigt. Så, ja, den har verkligen fallit mig i smaken. Jag har sett så många avsnitt. Alltså jag hatar HBO. Alltså det är alltså appsugor. Det är fan alltid något problem. Typ såhär, mitt när man tittar på ett avsnitt så bara kommer upp en jävla felkod. Jag är på säsong 5, avsnitt 5. Så jag är ändå hunnit komma ganska långt på väldigt kort tid. Så här blev chipsen. Tallriken är asvarm. Och på tal om tallrikar. Imorgon ska jag åka till Ikea. Vi behöver köpa nya tallrikar. Jag har ju slått sönder alla. Och sen ska vi köpa lite annat till. Men jag ska vlogga imorgon. Så glöm inte att prenumerera på min kanal. Så ni inte missar den vloggen. För nästa vlogg som kommer upp. Kommer vara när vi är på Ikea och handlar. Och när jag fixar ute på balkongen. Det får vara allt för denna vloggen. Jag hoppas ni har tyckt om den. Så ses vi i nästa vlogg. Hejdå.